Kim Selve Adolfsson, en Volvo 242 från 1975. Bilen köpte jag 2012, sommaren. Och det var en gammal isbil som egentligen bara användes för att köra skit nu. Och sen köpte jag den då, billigt av en kompis. Och besiktade den, körde med den en vinter. Såg ut som en folkracebil. Sen hade jag ju drömmen om att bygga. Jag har ju alltid velat ha en bil med bur till exempel. Så då var det ju perfekt att börja smida på det. Maskinellt så är det så att jag först skulle ha i en Mercedes M104. Sen la jag i en BMW M50. Och sen la jag i den här B23 ET. Standardbotten. Och så är det portatopp och annan kam. E85. Ytan M112. Och ombyggt grenrör. Det satt ju turbo innan på honom för några månader sedan, men det jag var inte riktigt nöjd. Det var grejer jag behövde göra om, och istället för att riva det in och göra om det så byggde jag och testade något nytt. Så alltså visst, det är ju inte skottsäker motor, men det ser ju ballt ut. Det låter ballt. Jag tror den kommer hamna på cirka 300-350 med det här. Den är drivad för 1 kilo. Men jag har räknat ut 1 på 1,5 som vi ska eventuellt ta fram då i CAD. Så får vi väl se. Vi får se hur mycket det är nu att reda ut med när den är mappad och det. Hur mycket som ska göras om det remslir och om spännen funkar och tryckläckage. Jag är ganska trött på den nu. Ja, det har varit så många år som jag har på med den, och nu har jag ju gjort allting nästan som jag har velat göra. En tanke var ju att regga den, jag har försökt. Eller kolla se om jag går den vägen. Men sen kommer ju sonen om några månader, och då kan det vara kul att vi kan åka i. Men lite drifting får vi prova på i alla fall. Känna på att. Så lite spö ska den få innan det är färdigt.